hemmaplanen? Det ska kännas jätteroligt givetvis. Det är en helt vanlig tävling, men såklart i och med att det spelas ihop på hotellet på hemmaplan så är det jätteroligt såklart att det går bra. Men som sagt, det finns tävling hela tiden och det är bara att försöka spela så bra man kan under varje vecka. Hade du mycket polare ute som ropade idag? Ja, men det blev en del faktiskt. Det blev det. Som sagt, mycket familj och vänner och sånt som är omkring här, så det är jätteroligt. Blir man taggad eller? Ja, men det är klart man blir. Men jag tycker att spela igår och idag spelade väldigt bra faktiskt. Det var ju bara på 18 igår som jag skulle ett dåligt slag som kostade mig en dubbel, annars har varit i princip felfri nästan. Det känns väldigt, väldigt kul faktiskt. Var är du uppvuxen någonstans mer exakt? Är det Falsterbo eller? Ja, men det. Mina föräldrar flyttade ner när jag var 2 tror jag. Så jag har ju blivit... jag har bott här nere liksom i princip hela tiden då. Sen så köpte jag och tjejen ett hus själva nu för 2 år sedan ungefär. Och sen så en liten omväg via Sunshine till Europaturen nu. Kan du berätta lite om hur den vägen har varit? Ja, nej, men det... Jag kände jag spelade hemma på Nordiska Ligan ett tag, under 3 år tror jag det var. Jag kände att jag ville utvecklas och ville liksom spela på olika typer av underlag och så vidare. Och så åkte jag ner till Sydafrika, kvalade in där och sen så spelade jag bra någon av de största tävlingarna ner, så vann jag igen. Och sen så blev det, sen så fick jag en bra kategori då till 2019 där nere, så jag kom in de Europa-tävlingarna fram till dess. Men det var, om jag minns rätt, typ 160 000 någonstans där som den prisen man var när du vann. Ja, jag vet inte exakt vad det var. Vet du vad en typ 15 plats någonting kan generera här? Eller skulle det bli den största checken? Ja, ingen aning faktiskt. Jag tänker inte på det. Om jag spelar bra så kommer allting därefter. Såklart det är några slag efter nu och jag hittar mig rätt lätt nu i efterhand, men överlag så är jag jättenöjd med hur jag har spelat faktiskt ifrån tidigare. Tänk på det känns tidigare. Så det tar jag med mig. Får du berätta?